Här är de fantastiska statyerna Karl och Ada som står utanför Lisebergs port. Och jag tänker mig att det här är ett bra tillfälle för en folkvisa. Så här kommer den. Kärringar som bor i Nunder säger att det luktar dunder. Humpa, humpa, hon säger att det luktar dunder. Kärringar som bor utöver, hon säger att det pöser över. Humpa, humpa, hon säger att det pöser över. Kärringar som bor i mitten, det är hon som rör i kitteln. Humpa, humpa, ja det är hon som rör i kitteln.